Man vill ju höra lite hur det var för dig att sitta ute ett helt år. Nej, det är klart det var tufft. Det är en ny upplevelse för mig. Jag har haft tur så här långt i karriären eller innan dess. Jag har aldrig riktigt varit skadad sådär. Någonting som jag har känt under en längre tid och som blev värre och värre. Och till slut så gick det inte längre. Det var någon som behövde fixas. Och tyvärr så blev det att man missade hela säsongen. Så det är klart det var tufft att sitta ute så länge. Var du någonting med laget och sådär på borta resor eller träffade du dem? Eller var det att du spenderade ett år helt och hållet off? Ja, hemmamatcherna var ju runt laget och på träning och så. Men jag reste aldrig eller något sånt där. Det var ju väldigt strikta restriktioner med pandemin och sådär. Det var väl också tufft liksom att inte kunna vara med i gänget liksom och vara runt grabbarna. Vi hade en ganska tuff säsong. Det var väl ingen som hade räknat med att det skulle gå så pass tufft som det ändå gjorde. Så led med grabbarna och det är klart det är svårt att sitta ute och titta. Hur var startsträckan i år då när du väl var tillbaka och skulle lira efter så lång tid? Ja, nej, men det var väl lite... Det tog väl en stund att komma in i det, men tycker ändå att jag börjar känna mig ganska normal nu. Tycker spelet är väl ganska som det har varit i föregående säsonger, så det känns rätt bra att vara igång igen. Ni är ett rätt ungt lag här. Känns det för dig? Känner du dig som en av de mest rutinerade här inne i rummet? Ja, ny upplevelse för mig. Jag har alltid varit eller spelat i äldre lag. Detroit, där har man alltid varit den yngre, känns det som. Och nu har det gjort väldigt mycket förändringar här i laget. Och väldigt, jag tror det yngsta laget i ligan. Det är jag och Voracek. Vi har, jag tror det närmsta är 5 år yngre och sånt där. Och sen vissa är 13 år yngre. Får väl ändå känna sig att de påminner mig att man är lite gammal där inne, men känner mig fortfarande ung i benen. Lärde du dig sätta någonting då? Nej, det skulle jag inte vilja säga. Inget jag kan ge någon cred för så här just nu. Om vi tittar lite bland de här yngre killarna då, så finns ju förstås Bokvist som har haft en bra vecka, 2-målsskytt 2 gånger. Hur har det varit att stifta bekantskap med honom? Jättefin kille. Har kommit in väldigt bra i laget. Hade väl en tuff start i och med att han blev skadad ganska omgående där och missade en hel del matcher. Men har verkligen ända sedan skadan varit väldigt bra och producerat otroligt mycket nu här offensivt. Så att ung kille med väldigt, väldigt stor potential. Jättekul att ha honom i laget. Det är ett OS-år nu förstås också. Nu vet man inte om NHL-spelarna kommer loss till slut eller inte, men vad känner du kring det då och jakten på platserna som ändå pågår just nu? Ja, nej, det är klart det är spännande. Det är klart att man vill vara med där. Det är ingen hemlighet och det är många som fightar om platserna. Haft tur och fått vara med på 2014 i Sochi. Det var fantastisk upplevelse och något som jag hemskt gärna hade velat vara med om igen. Hörde rykten häromdagen också att du löste en fin present åt Adam Bokvist. En efterlängtad present efter San Jose-matchen, va? Ja, precis. Stor idol där tror jag i det andra laget, så att jag fick fixa en klubb av Erik då. Men jag tror han var ganska nöjd med den. Han har väl vuxit upp och kollat på Erik och sett hur framgångsrik han var. Så att, han verkar väldigt glad över det.